Götte. Det som inte dödar, det som inte dödar gör dig starkare. Det som inte dödar, det som inte dödar gör dig starkare. Götte. Göt är den mannen som skrev själva verket om liderna och värter och i sig förstärkt i idéer och romantiken som inte lämnar en besviken. Idéer är nutiden som påverkar när man skriver om människan som lider och skriver för det mesta. Och Göt vill visa verkligheten bakom detta, inte bara göm bakom lönner och besvär, men visa att dessa tankar existerar och de är här. Inne i hjärtat det smärta som inte blir bättre, för kärleken av en person är det som inte räcker. Spräcker glashuset på det känslomässiga tänket. Han gav känslorna ord och hittade den länken. Han tog friheten tillbaka från de glada, visade på alla till och med de svaga. Naturvetenskap till litteraturens smak, han visar sin vara kunna göra en större sak. Napoleon, makten över kejsare, ner på knä för litteraturens tänkande. Makten över mer kunde ta på honom, en lemmer blev ändrad. Och vad som Goethe skrev, känslor han bekräftar, man undrar vad som är efter. Mänsklighetens äkthet är ögonen och värter. En grav för oss alla där hjärtat kan falla, där vi alla blir kalla med utan ögon och tarmar. Skulle hon älska honom om han vore död, kom efter livet hålla kvar kärlekens glöd. Han lever kvar i våra tankar med allt man inte gör, med kärlekens glöd. Skulle hon älska honom om han vore död, kom efter livet hålla kvar kärlekens glöd. Som inte bodde i Göteborg. Göte var en man som inte bodde i Göteborg. Göte är en man som skrev själva verket. Göte är en man som skrev själva verket av lidande värter. Göte är mannen som skrev själva verket av lidande värter. Värter. Göte är mannen som skrev själva verket av lidande värter. Det som inte dödar, jag är starkare.